Hej Caspian. Hej. Var är du idag någonstans? I lördagshuset. Vad ska vi göra där? Hämla godis. Ska du få godis? Mm. Vad tycker du om för godis? Ja, jag får visa dig. Tycker du om lakrits? Nej, det gör jag inte. Lakrits är äckligt. Kom nu, nu går vi. Ska du gå någonstans Caspian? Men jag ska köra bilen här inne. Okej, ska vi visa var den är någonstans? Pappa, kan du lyfta upp mig? Ja. Det var så länge sedan jag körde på den. Här sidan. När man trycker på den här gröna så stannar man. När man trycker på den där namnet på den gula knappen då får man köra så här snabbt. Trycka på den där gula som inte har ett namn, då kör man långsamt här. Och man trycker på den. Jag tar varsin skopa, jag tar en skopa. Jag tar två sådana skopor, två. Så det räcker till alla. La ut. Pappa, sån här ser goda ut. Vilken dag är det idag? Lördag. Vad får man göra då? Då får man godis. Ja. Men de här. Jag ska också ta såna som smakar lite socker. Jag tog inga sådana här någon, så jag tar två sådana här. En skopa till. Pappa, kan vi ha två var? Nej, jag får ta en var. Är det gott, Lina? Mm. White och brown. Här. Där är brown. Ser du? Brown and white. Hej, pappi. Hej. Vad fick Caspian för något då? Vi får se när jag nåttnar. Ja. Mamma. Mami. Mami. Pappi. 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 Jag tycker de här ser ut som en boll. De här tycker jag ser ut som klubbor. De här tycker jag ser ut som här spanskodis. Titta. Dancing, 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 dancing. Dancing, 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 dancing. Pappa, titta när den här dansar. Dancing, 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 dancing. Glöm inte att trycka tummen upp.